är det äntligen klart och prova den här nya motorn. Och vi är lite spända på naturligtvis hur den ska, vad som ska hända när vi startar. För det kan ju, det är alltid så att det finns lite risk för småläckage i början. Ni ser att B17-kamraterna är igång här och vi ska snart dra ut. Jag tänker bara visa lite vad vi har gjort i förberedelser. Om vi börjar med motorn här framme så har vi fyllt på varm olja idag. Sen har vi fyllt på bromsolja och vi har fyllt på startbränsle. Vi har tittat över så att vi inte har några större läckage när vi kvarnade in den varmare oljan, som man säger, man pumpar in och får ett visst tryck i motorn. Vi har haft tillfälle att se över den här väldigt noggrant så att vi känner oss redo. Chefen och piloten i full gång med att se över det sista i kabin. Checklistan tar man fram och gör alla nödvändiga checkar. Så här i början på säsongen så är det alltid lite extra risk för läckage i snabbspumpen. Man får spänna tätningarna lite grann så brukar det ordna till sig. Ett blad. Två blad. Tre. Fyra. Fem. Ja. Det var icke, va? Ja. Försöker. Nu gör vi ett startförsök här. Och då är det så kontakt. Då börjar man med att aktivera startmotorn som spinner upp under 20 sekunder. Ett tungt svänghjul varefter man drar i en vajer och en drevet kuggas in och propellen börjar sprinna. Har man då snapsat rätt så startar han. Och inte allt för mycket luft i systemet. Försök till. Ja. Är det bättre? Läcker det lika mycket nu? Ja, lite mindre, men vi kan köra nu. Ja, vi provar. Någonstans har vi ett läckage. Gör det? Ja, det är soppa, så det var ju... Oj, oj. Det var ju riktigt otäckt det där. Hur länge vill du ha som motorförare? Lite pirrigt i magen nu med den nya motorn och det, men vi har ju kört den och den tuffare går så bra. Nu ska vi se vad det är. Hela flygmaskinen.